Varmt välkommen till Framgångspodden. Omar Ludberg. Hur är det här? Tack snälla, otroligt. Och vilken jäkla rockstar har blivit på den här. Alltså nu det börjar explodera. Man ser det överallt. Man går in i butik så hör man i musik. Så ser man någon sån här intervju. Och sen så går man in på Instagram så är det så här. Det är inte alltid jag får upp dig. Jag följer dig med dig i ditt flöde. Men sen får jag upp massa andra grejer. Så här. Det känns som att det finns så här, tusentals fanpages. Det bara dyker upp överallt. Som en bild på den. Och jag bara, har du lagt upp något? Nej, det var inte du. Nej, det är sjukt. Det är verkligen sjukt. Det låter ju lite mer intens än vad det faktiskt är. När du säger det sådär. Alltså att jag gör det här och sen så gör jag det här och sen sitter jag här. Alltså jag har ju chillat senaste veckan. Jag har inte gjort någonting. Nej. Vilket har varit skönt. Liksom. Men ja, det går ju i perioder liksom. Som en liten berg- och dalbana. Ja, men det är häftigt. Det är ju fullständigt exploderat. Det är ju så här, alltså ett nöje har ju varit att följa dig på Instagram och se hur du exploderar. Man går in, när jag får en följare har du fått 1000. Sen bara så här, ja men 731 000, nej men 850 000. Sen bara, nej men 930 000, nej men 1 miljon. Jäklar. Men du, berätta nu från Young Royals som jag tycker är en fantastisk serie av många synpunkter. Men berätta effekten av när den kom ut tills idag. Vilket datum kom den ut? 1 juli. 1 juli. Och nu sitter vi här idag den 9 augusti. En månad och en vecka. På min brors födelsedag. Jag har inte grattat honom. Vad är hans födelsedag idag? Shit, jag träffade honom. Nej. Ja. Men berätta. Hur har den här 1 månad och 9 dagarna varit? Alltså så här mitt vanliga liv så här, varje dag när jag vaknar har varit i princip samma som alltid. Men det har verkligen totalt gjort en skiftning när det kommer till sociala medier och min telefon. Spenderat mycket mer tid på min telefon den senaste månaden, vilket jag försöker trappa ner nu. Men sociala medier har ju liksom, det har bara exploderat överallt. Och serien, det är det enda jag har sett den senaste månaden och tänkt på typ. Det har bara varit alltså det är bara oförklarligt, jag vet inte. Det är bara så sjukt, allt som har hänt. Jag och Edvin brukar smsa varandra så här, helt random ibland och bara, vad är det som sker just nu? Ja men alltså hela tiden, det är typ det enda vi skriver till varandra hela tiden. Alltså vi fattar inte, vi kan inte comprehend vad som händer. Och det har bara varit ren kärlek. Det är det som är det sjukaste. Vi har verkligen inte märkt av någon form av negativitet typ. Alltså det var lite negativitet innan serien släpptes. När trailern släpptes och det där liksom, alla teasers och det Netflix la ut. För att folk är väldigt snabba på att döma saker och ting. Och folk dömde serien väldigt fort på bara liksom 60 sekunder. Och sa massa liksom bajs bara. Men efter att serien släpptes, det känns som att så här, allt det har försvunnit. Alltså, och det är sjukt för att vi var verkligen förberedda på att så här, det kommer ju komma en stor det var ju det Netflix sa till oss i alla fall. Det var så här, förbered er på liksom mycket fans, mycket folk som tittar. Och kom ihåg att inte alla som gillar allt hela tiden. Så att vi skulle vara förberedda på liksom, om det skulle komma negativa saker. Men det har bara varit ren kärlek hela den här månaden. Varit helt sjukt. Kul. Ja, verkligen. Och vi måste gå in så här, hur fick du den här rollen? Och var var du då någonstans? Jag var i Stockholm. Hur var ditt liv då? Hade du, för att det här är ju väldigt annorlunda från det du har gjort innan. Så ja. att, vilken plats var du på alltså, i livet? I livet var jag kom lite från ett, jag ska inte säga att jag var asdeprimerad, för att det var jag inte, men jag var lite on the low förra sommaren och lite innan sommaren. Corona hände ju, så vem var inte on the low liksom. Och sen så, jag hade ingenting för mig och det stoppade liksom allas liv.
Och jag kan tänka mig att hela världen kände likadant, om inte värre än mig liksom. Så jag var bara fett otaggad på allt, känns det som. Och det var ingenting som gick som jag hade planerat, som alla andra. Men jag tänker lite mer när det kommer till just mitt jobb och karriär liksom. Allt annat skiter jag i. Och oavsett om det hade varit corona eller inte, så känner jag fortfarande så mycket liksom kärlek för det jag gör och min karriär. Och liksom, det är väldigt viktigt för mig, för det är typ basically hela mitt liv. Så att jag var väldigt low och hade ingenting att göra. Och jag kände bara, ska jag börja plugga typ? Alltså vad fan ska jag göra liksom? Så jag sökte plugget alltså. Vad sökte du för linje då? Fun fact, jag har inte gått gymnasiet. För att jag sket i det, för att då var jag mitt uppe i bandet och turnering. Så att, FONO, ja. Ja, exakt. Och precis när jag skulle börja gymnasiet då, om jag hade börjat, då var vi i USA i typ 3 månader. Så jag bara kände... Jag hängde med Justin Bieber. Och ja men nästan alltså. Men, så jag sket i det, för att jag visste att jag skulle få F på allt. För att jag har inte den förmågan av att plugga själv om jag gör annat som är skitkul liksom. Jag måste gå till skolan varje dag om jag ska plugga. Så att jag sket i det, och nu så förra året då skulle jag börja plugga och jag bara, men fan jag har inget att göra, jag går i gymnasiet. Jag börjar plugga distans. Det kommer typ gå så där, men jag gör det bara. Och sen så sökte jag, det tog typ en månad innan jag liksom kom in och sådär. Och under den här månaden, det var då hela Young Royals-grejen kom in i mitt liv. För att min kompis Felicia Truedsson, hon är skådespelerska. Jag lärde känna henne i slutet på 2019. Och jag råkade säga till henne första gången vi sågs, jag vill skådespela. Precis för att hon sa till mig att hon skådespelar. Så jag bara, men jag vill också göra det. Och sen så började jag göra så här små videos med henne för kul. Och hon var den första jag någonsin skådespelade mot. Någonsin. Jag hade aldrig skådespelat innan. För att jag aldrig vågade, och för att jag typ trodde att, eller jag visste inte om jag kunde liksom. Så jag tyckte bara det var pinsamt. Och sen så hade hon castat i Young Royals precis innan sommaren, eller början på sommaren 2020. Och jag bara, va? Vad handlar den om? Typ? Hon bara, nej det är en Netflix-serie. Och det handlar om en prins som är gay. Och han blir kär i en kille. Och jag bara, okej, vem är det jag ska kontakta? Jag bara, jag måste, det är en ungdomsserie. Alltså jag pluggar på gymnasiet nu. Jag tänkte plugga på gymnasiet, men jag kanske kan göra det här. Ja, det var verkligen så. Så jag bara, alltså jag har sökt gymnasiet, men jag ska ta mig in här. Netflix! Okej då. Nej men jag slutade inte gymnasiet då. Då började jag bara kasta, för att jag bara okej, men jag måste. Jag bara, det är en ny ungdomsserie på Netflix. Jag bara, så herregud, jag måste ju. Så jag bara, så hon skickade mig kontaktuppgifterna, jag mejlade, fick svar typ samma dag eller dagen efter. Gjorde casting veckan efter. Och sen så gjorde jag massa castings och klädprovningar och vad heter det, kameratest på slottet med Edvin innan jag fick min roll. Och sen efter det, 1,5 månad senare, så fick jag min roll. Det är helt start. Och när jag fick min roll hade det gått 1 vecka av plugg. Jag hade hunnit göra 1 uppgift. Var redan sen med typ 3 uppgifter. Jag bara, fuck det här. Jag sket i att plugga och så började jag skådespela på Netflix istället. Och vet du vad det värsta är? Jag sa liksom aldrig upp mig, eller vad man säger. Alltså jag bara lämnade plugget, jag har inte sagt det till någon. Tror du de undrar var du är någonstans? Säkert alltså. De bara... Jag försvann. De bara, var är Omar? Men vad händer om man inte slutar, liksom officiellt slutar och säger så här, ja men jag hoppar av. Vad händer då? Jag har ingen aning alltså. Jag har inte pluggat upp gymnasiet efter gymnasiet. Men du, jag tycker ändå så här, att det här är en fantastisk grej. Alltså jag måste ändå stanna här en sekund. För att ditt liv har förändrats totalt på att du tog ett beslut och testade att våga följa din dröm. Och idag sitter du här och har ett helt annat läge än du hade för ett år sedan. Sen skulle du säkert kunna ha gjort helt magiska grejer. Du har gjort jättemånga saker innan, men trots allt nu så är det, alltså, det är inga små saker som har hänt på året. Nej, verkligen inte.
Och det tog du på att du tog ett beslut att testa någonting som de flesta, genom att du inte ens varit skådis innan, du har gjort någonting, Jag har aldrig skådespelat innan. skulle inte ens våga söka den rollen. Alltså man tänker så här att nej men okej, jag har aldrig skådespelat innan, kanske skulle börja med att söka något på typ den här grejen som är här, eller någon kortfilm på SVT kanske, eller jag kanske, alltså det är någonstans där. Och det här fick jag ett mejl om i helgen, att de sagt att jag gjorde en sån grej när jag var 20, då bestämde jag mig en helg att söka alla jobb jag inte kunde få under en helg. Och sen så fick jag inte något av dem, men jag sökte som vd på typ Telia. Jag sökte ett skittunga jobb liksom, som jag inte kan få. Men då var det en rekryterare som sa att men spännande att du vågar söka det, för det är ju typ ingen som vågar söka det och har så lite kompetens som du har. Så då sa han att jag gillar drivet, vi kanske hittar något annat till dig. Och sen så fick jag jobb på radio, och då började jag jobba som radiosäljare. Och fick det tack för att jag sökte de här vd-jobben, så höga jobben. Och sen så kom jag inte dit, men jag kom ändå på ett annat ställe som det gick jättebra på, var superkul. Och så fick jag mejl av en i helgen som hade gjort samma sak på ICA. Och varit så här, bara testat, hört den grejen, gjort samma sak och fått jobbet som en jättehög chef på ICA. Och du har gjort samma sak. Ja, men det skulle man kunna säga. Du testade ju bara så här, jag testar och kör. Och sen så rätt vad det är så fick du rollen på Netflix. Och men jag skulle nog kunna säga att liksom, jag sökte ju till en annan roll innan Netflix, som var mycket mindre serie som är ute nu. Jag vill inte säga något namn, men som jag inte fick rollen på, som var väldigt mycket mindre liksom, bara i Sverige, liksom, inte internationellt, inte en huvudroll, och jag slängde ändå mig ut där, även fast jag aldrig hade skådespelat innan. Jag hade gjort 2 castings. Nej, min första gång jag någonsin skådespelade med Felicia, det var den vi skickade till den här serien, för att jag skulle få en roll i den serien liksom. Och sen så fick inte jag den, och jag blev ju skitledsen, för att jag trodde det här skulle rädda hela mitt 2020. Jag bara, alltså det här kommer ju göra allt, det är exakt det jag behöver liksom. Fick inte göra den, och sen 4 månader senare så får jag en Netflix-huvudroll liksom. Det var ju precis som du säger, man söker till det där, men han fick chefen liksom. Det var så här, vilken uppgradering liksom. Och går du runt varje dag nu och säger så här: fuck you, fuck you, fuck you till den här rollen, nu bara, ser du, nu bara fuck you, fuck you. Tro mig, fuck you, alltså jag svär. De har frågat mig, de har frågat mitt management om jag vill vara med. Och du bara, fuck you. Ja, exakt så. Fuck you. Exakt. Alltså det var en skön känsla, alltså, tro mig. Det var en riktigt skön känsla när jag läste det mejlet och bara, de vill att du ska vara med här, det är en satsning, bla bla bla. Jag bara, fast vet du vad? Nej, det är bra tack. Alltså det var så jävla skönt. Ja, det var sjukt skönt. Magiskt. Magiskt. Du, hur var det att spela in den? Hur var det att köra kyssscenerna? Jag hoppar in det direkt. Nej men det var skitkul. Det var det bästa typ jag har gjort. Alltså, allt jag gör som har med jobb varje dag att göra typ, det är det bästa jag vet. Jag älskar upptagen och älskar, för då känns det som att jag typ lever. Så att det var skitkul att spela in, och kyssarna gick skitbra. Men hur är det där bara? För jag tänker så här, är det så att jag tänker så här, allting, framförallt typ Netflix här, det tar 1000 omtagningar på allting, för att allt måste vara perfekt. Det är ju det som också är nyckeln till att det är så bra, att allt är ju så bra. Det är ingenting som lämnas åt slumpen. Det är som high quality rakt av. Hur var det då när du skulle ligga och hångla med Edvin? Och var det så att de först instruerade er, då drar ni lite grann och ni drar typ på varandra och sen så tar ni tungan och så här. Alltså jag vet ju lika lite som du visste för ett år sedan. Ja, exakt. Men nu vet ju du svaret. Hur går en sån koreograferad grej till? Ja, vi liksom repade som en dans. Vi repade varje scen i alla fall typ 2 gånger innan vi väl var på set och skulle spela in den. Så då går man liksom, man sätter sig ner i ett litet rum, liksom jag, vår intimitetskoordinator Sara och intimitetskoordinator. Alltså ni har en för intima scener, har ni en specialkoordinator? Japp, intimitetskoordinator, det är liksom koreografen till dansen. Och sen så är oftast regissören också med, eller ibland är regissören med, inte oftast.
då var det liksom jag, Sara och Edvin, och vi skulle koreografera det här tillsammans, så vi sätter oss ner, ja men oftast var regissören också med, och så liksom läser vi igenom själva scenen så här. Han säger det här, han svarar så här, sen kysser de varandra här, sen, och så liksom när man läser scriptet, då får man liksom en bild av hur det kommer att se ut, och då går vi liksom igenom, okej, men då säger du det här och det här, och sen så går Edvin in för en kyss, och sen så kysser ni varandra 2 gånger. Då kan du tänka liksom fast du fattar. Och sen så kanske man går ifrån varandra, och sen så vrider man på huvudet och gör 4 långa kyssar. Och det fanns så här, vissa var snabba kyssar. Ibland kunde vi göra 2 snabba och en långsam, eller en långsam, en till långsam och 3 snabba. Då fattar du vad jag menar liksom. Ja, och sen så gick man igenom kroppen också. Innan vi kysste varandra, varje gång vi skulle kyssa varandra, så gick man också igenom, och så gjorde man en icebreaker. Då skulle man krama om varandra, andas, kolla i varandras ögon och liksom andas. Så det var lite liksom obekvämt, men det är ju därför det heter icebreaker, för att man ska så här kunna slappna av i det typ, och inte tycka att det är jobbigt att så här kolla in i varandras ögon så här jätteintensivt, och liksom, sen så checkade man av kroppen och frågade man vad det var okej att ta. Typ, det började alltid med typ axeln, nacken, och sen började man ta på läpparna, öron, midja, allt liksom. Så gick man igenom allting. Och ibland så var det okej med någonting, och ibland så var det inte okej med någonting. Typ det var någon gång Edvin ville ta båda sina händer rakt på mitt ansikte. Hela sina händer på mitt ansikte. Och ibland är jag lite känslig för det, för att bakterier och ansikte och finnar och liksom, men det är ju inte nice. Nej, jag vill bara skippa just det. Ja. Så då sa jag till Edvin, bara nej, du får faktiskt inte ta mig i ansiktet idag. Han, nej, okej. Och så fick han ta mig någon annanstans istället. Så det var ju så det gick till liksom. Och sen så när vi väl var på set, då gjorde man det man hade koreograferat som en dans. Det låter ju verkligen som en dans. Ja, det är ju, det låter ju mycket mer avancerat än vad jag också trodde. Att det verkligen är så. För då blir det ganska mycket att man ska tänka på de grejerna hela tiden. Och då avdramatiserar man ju det. Fast sen ska man ju självklart ha kvar den här superkänslan i det. Så man får inte göra en jobb av det heller. Det nej, vara exakt. Men jag tror att också därför när vi repar det, så är det väldigt viktigt också att vi, jag har för mig att vi försökte, och också när vi gjorde liksom repliker, så skulle man säga dem eller läsa dem bara helt kallt, för att spara på känslorna typ. Så om du ska säga hej, vad heter du, och så ska jag svara på det, då ska vi bara läsa upp det bara. Och inte liksom tja, vad heter du, utan så här väldigt plain typ. För att sedan i ansett så ska man liksom ta ut alla känslor typ. Men tycker du att det var det läskigt en sån scen, eller var det som vilken scen som helst? Nej, jag tyckte det var skitkul med sådana scener. Alltså det har väl alltid varit typ en dröm. När jag har sett så här romantiska filmer och liksom allt sånt där, jag bara oh my god, jag vill också ha det. Så bara, och då så var det bara en jävla dröm att kunna få göra det själv typ. Och då ville man ju att det skulle se skitbra ut. Jag och Edvin ville se riktigt kattiga ut när vi gjorde det typ. Men det var inte det som var tanken. Tanken är ju så här, alltså vad heter han? Wilhelm och Simon. De är ju unga, nya på allt det här. De har aldrig liksom gjort sånt här liksom innan. Så de ska inte vara så självsäkra, och de ska inte vara så kattiga, de ska inte vara så sexiga i sängen liksom. Men det ville man ju, i alla fall jag. Det vet ju regissören. Jag ville alltid liksom vara den här kattiga. Men det var inte det som var planerat från början typ. Men så det var bara kul liksom. Det var läskigt sen när vi skulle vara mer lättklätt. När vi skulle ha typ bara kallingar eller typ så här. Vi fick ju testa. Alltså tanken från början, till exempel en sexscen, då skulle vi liksom ha en cocksock, heter det. Vet du vad det är? Nej, men jag tycker att namnet förklarar extremt tydligt vad det är. Ja. En cocksock. Det låter som man har snoppen i en typ av tight strumpa. Exakt. Och då har man liksom hela skrevet i den strumpan. Och det fick vi ju testa. För att från början var ju tanken att vi skulle vara helt näck och bara ha den på oss. Och där var det väldigt jobbigt. Där var det faktiskt väldigt jobbigt. Så jag blev faktiskt glad att vi inte behövde det. Only one take! Nej, så det var fan.
Och det värsta är att den är så jävla ful också, den här kocksocken. Men det är väl ingen man ser när man kollar på filmen? Alltså då ser det väl ut som att den är Nej, nakna, eller hur? ja exakt. Ja. Eh, Men till så här en grej som när man är inne hos, när man är liten och går in till läkaren typ, första gången och ska känna på en snopp. Hemskt. Ja, det är jätteläskigt. Men man får ju också så här en liten tanke så här, att men tänk om jag får stånd Ja. här inne. Och sen tänker man så här, gud vad kallt det är här. Ja. Och sen så här, men man tycker ändå det är jobbigt. Så man tänker hela tiden, och för mig har det inte skett i alla fall. Men det är ju en jobbig inte tvångstanke, men så här, worst case, att man kommer in dit, så här, råkar det så bara står man med stånd. Man bara, alltså, det här är så jobbigt att kroppen reagerar på någonting som man inte har tänkt att den ska... Vet. Exakt. 100%. Är man inte rädd, eller hur som helst i alla fall. Om jag skulle vara en skådis och jag skulle göra någon typ av sån scen, oavsett om det är med tjej eller kille, så skulle jag vara livrädd att få det. Att jag går runt med stånd. Dels bara mot så här, intimregissören och alla runt om och kamerateamet och allting. Och sen bara så här, men alltså, man vet ju inte hur kroppen reagerar, eller hur? Nej, det var ju också jättejobbigt att tänka på det liksom. Men det här har ju vår intimitetskoordinator varit öppen med. Jag tror att privat, med mig och sen med Edvin liksom, med alla privat, inte liksom sagt det rakt ut i rummet liksom. Men hon nämnde det liksom, jag tror att det var på telefon till och med, så här, under en sexscen, känner du vad som helst? Känner du, för att det kan hända, det har hänt att liksom manliga skådespelare får det. Och om det skulle vara så, eller vad som helst, då är det bara att säga bryt. Och då tar vi liksom 2 minuters paus och ingen kommer fråga varför vi tar den här pausen. Ja, förstår. Oavsett om det är att du behöver gå på toa, fjärta, gå och skita, andas. Alltså om du behöver liksom 1 sekund för att andas, så ska du säga bryt. Och då så ska allt brytas, ingen ska säga någonting, och så ska man bara låta er liksom bara få vara i 1 minut typ. Och det var ju skönt, så att så här, om man skulle känt någonting, så är det bara att säga bryt, och så får man bara gå iväg och springa därifrån och lugna sig lite, tänka på blommor typ eller något. Men det hände ju inte, vilket också är sjukt, för att jag var också rädd för att jag tänkte om det faktiskt händer liksom. Men det gick bra alltså. Grejen är att man är så rädd innan man tänker sig så här, shit, ni hånglar ju där och ni ligger där och håller på liksom, det är väl klart man får det. Det är verkligen inte så alltså. Jag blir typ lite så här, inte, vad heter det? Nej, men surprised över att det har hänt, för att i den situationen så är man ju inte alls på det mindsetet. Alltså där är man ju bara så här fokuserad på att det ska se bra ut, man är fokuserad på. Vi hade ju en kudde under oss, emellan oss. Våra kroppar hade vi en fet kudde under täcket som vi skulle ha koll på. Och liksom täcket, och vi skulle liksom kyssarna. Mycket att tänka på också. Alltså det var allt. Jättemycket att tänka på. Mikrofon, kamera, det var liksom allt. Så det var liksom det sista man tänkte på där och då var så här, tänk om jag får bånge. Det var det, alltså jag vet inte om jag tänkte på det en enda gång. Vilket är intressant liksom. Alltså man förstår ju att det är ganska mycket annat att tänka på. Ja, nej men vilken... väldigt kul. Jag kan tänka mig också responsen runt om. Måste ju varit så otroligt mycket kärlek och bara så här, så mycket allt bara. Kan jag tänka mig. Alltså vi alla, hela produktionen är skit liksom. Alltså vi är verkligen jätteglada. Överallt, vi går runt och hypar hela tiden och hypar varandra och liksom träffas på stan så här, helt random. Och bara, vad är det som händer typ? Så det är verkligen sjukt. Vi är riktigt glada alltså. Vårt mål var ju att så här, jag hoppas att Young Royals kommer upp till Snabba Cash-nivå åtminstone. Det största av allt nivå liksom, så här, så att man ändå vet att folk gillar den. Och den har ju liksom gjort det. Den har ju blivit en succé, så att det är så här... 190 länder eller? Ja, 190 länder. Vet man hur många som har sett den? Nej, direkt siffror vet man ju inte, för Netflix håller ju det hemligt. Och då antar jag att det kommer bli en 2. Vi vet inte det. Men förhoppningsvis. Ja. Alltså om du inte får säga, så kan du säga att jag vill inte säga. Men, jag vet faktiskt inte. Men är det verkligen så att du inte vet? Jag vet inte. Nej. Okej. Är det någon som vet? Det är väl Netflix som vet. Jag tänkte att vi ska gå in lite grann på din uppväxt. Din mamma kom från Venezuela. Både jag och mamma. Du och mamma. Ni kom till Sverige. Du var 6 år. Varför åkte ni från Venezuela till Sverige för? Och berätta lite om tiden i Venezuela.
Tiden i Venezuela, då var jag ju bebis. Men jag kommer ju ihåg väldigt mycket, för jag blev ju 6 innan jag flyttade liksom. Så jag kommer ihåg min skola jag gick på, några klasskompisar. Har inte kontakt med dem idag, men jag kommer liksom ihåg dem, vad de hette och sådär. Nej, men det var en jättefin tid. Alltså jag kommer ihåg, jag hade ju liksom mina nära och kära liksom. Jag kommer ihåg min mormor och hennes systrar och mammas syskon och mina kusiner, alltså alla. Jag hängde ju med alla hela tiden. Jag var ju första barnet i mammas generation. Andra barnet, det var jag och min kusin. Så vi var ju liksom bebisarna i den nya generationen. Så att jag kommer ihåg att det var väldigt mycket kärlek liksom med familjen och sådär. Sen så hade mamma alltid en dröm om att flytta därifrån. För att hon ville väl en bättre framtid för mig typ. Så hon ville flytta till antingen USA eller Europa. Hon älskade Italien. Hennes bästa kompis flyttade till Miami. Så att hon hade ju alltid planer om att flytta. För att det var hennes dröm liksom. Och sen så lärde hon känna min låtsaspappa då, som är min pappa idag. Och så kom han till Venezuela och lärde känna oss. För att de kom i kontakt liksom. Och sen ett halvår senare eller någonting så flyttade vi till Sverige för att vi lärde känna honom. Och han var svensk? Ja. Vad var din biologiska pappa? Han är i Venezuela. Han lever inte idag, tyvärr. Men han bodde ju där, precis som alla andra. Hela liksom, släkten. Alltså, men de gick skilda vägar? Ja, exakt. Min biologiska pappa gick skilda vägar efter att jag fyllde 1. Så att jag har ju bara växt upp med mamma, basically. Och mammas sida av familjen och släkten och sådär. Vet du varför de inte fortsatte? Ja, det är en väldigt lång och komplicerad story. Men ja, nej, men så deppigt ska vi väl inte gå idag. Nej. Men nej, så att mamma gick liksom vidare, och hon är en power woman, så hon behöver ingen man som ska liksom hjälpa henne på det sättet. Vi klarade oss själva med vår familj och liksom sådär. Och sen så lärde vi känna Thomas, och han blev ju ett nytt ljus i våra liv liksom. Och sen flyttade vi till Sverige. Och sen dess har de varit gifta i 16 år nu. Gud vad kul. Så han är ju verkligen din pappa. Ja, han är min pappa. Det finns ju ingen annan liksom. Och så fick vi ett bättre liv. Kolla vart vi alla är idag liksom. Mamma och vad min pappa gör. De har rest runt en hel månad i en husbil genom hela Europa, och jag har liksom fått jobb, och jag jobbar liksom med det jag älskar. Jag vet inte om jag hade lyckats med det i Venezuela liksom. Så att vad är eran familj då där? Var ni, jag antar att det finns så här extremt stora klyftor i Venezuela. Att det finns folk som är extremt rika, och så finns det folk som är extremt fattiga. Ja, så är det ju. Så är det ju verkligen. Vad var din mamma där någonstans? Var hon jättefattig, eller var det någon typ av medelklass? Eller var det... Nej, det fanns perioder, verkligen. Det fanns verkligen perioder. Men mamma kom ju från en lite fattigare familj. Lite ut på landet, eller vad man ska säga. Men sen så lyckades hon göra sina egna stålar. Men sen så gick det ju ner igen och sen upp igen. Det har ju varit jävligt kämpigt. I Venezuela är det ju inte lätt liksom. Så att hon har ju behövt kämpa. Hon har ju pluggat, och hon har betalat sina egna skolor. För där i Venezuela, man betalar ju för att plugga. Man betalar allt själv betalar man. Och det var ju hon tvungen att göra helt själv liksom. För hon hade ingen som skulle peja hennes studier. Så det har ju verkligen varit jobbigt liksom. Och det är också därför hon ville därifrån. För att där man lär sig inte lika bra engelska där till exempel. Och bara det kände hon så här: men gud, jag vill att mitt barn ska lära sig engelska. Jag vill ju att mitt barn ska kunna ett tredje språk. Jag vill att mitt barn ska bara få mer möjligheter typ. Och det såg inte hon i Venezuela. Hon såg inte att det skulle ge mig
de möjligheterna hon ville att jag skulle få. Så det var därför hon ville flytta därifrån liksom. Och sen så, Stark mamma. verkligen, och sen till Sverige liksom. Jag lärde mig 3D språk, lärde mig engelska, har pluggat, har ett jobb. Alltså, så det gick ju ändå bra liksom. Att dra därifrån. Och nu är ju det landet katastrof. Så att mamma hade ju verkligen den känslan på sig att det inte direkt skulle bli bättre där heller. Och nu är det ju så dåligt som det bara går att bli där. Och det är därför jättemånga venezuelanos flyttar därifrån, för att det går inte att leva där som det ser ut just nu. Det är väldigt hårt liksom. Så det är ju, Vad är det som är stökigt där då? ja, det är ju ekonomin, det är ju typ inbördeskrig. Jag vet inte om det är inbördeskrig nu, men det är ju verkligen kaos. Folk protesterar på gatorna, folk vill ju ha frihet liksom. Och presidenten vägrar lämna, även fast han och ex-presidenten verkligen bara totalt bajsat på landet liksom. Så att det är väldigt mycket sånt, politik och massa skit liksom. Du, jag har en fråga till dig. Min pappa försvann typ när jag var 3-4 år. Han kom från Chile till Sverige och sen så gick han och min mamma inte ihop, så att det är lite grann så här liknande där. Och sen så försvann han från Sverige igen till Australien, men det visste vi inte om då. Sen sökte jag upp han när jag var 25, så att nu har vi en del kontakt i alla fall. Och jäklar. Det är ja. lite samma story som min mamma faktiskt. Hon tog kontakt med sin pappa när hon var typ 25. Ja. Eller 21 eller något sånt där. Så mycket oansvariga pappor där. Verkligen. Men det var så här, när jag då, jag har alltid tänkt på så här, vem är min pappa? Hur är vi lika? För att han försvann kanske när jag var 3, nästan 3-4, så jag minns typ ingenting därifrån. Men jag har alltid tänkt så här, är vi lika? Varför försvann han? Varför? Och lite sådana där. Sen massa sådana tankar. Och sen så har de bara kommit då och då. Därför så sökte jag upp han när jag var 25. Till slut. Så hittade jag hans farbror här i Sverige. I Skarpnäck. Min mormor berättade att jag hade en där. Så ringde jag upp dem och sen kom jag i kontakt med min pappa i Australien. Men till min fråga till dig är, har du någon fråga? Nu hade din pappa gått bort? Ja, tyvärr. Ja. Men är det någon fråga som du skulle velat ställt honom? Ja. Det finns faktiskt en grej. Men som jag vet att han inte hade svarat på. För att den frågan har min mamma ställt honom i efterhand. Och det... jag är bara såhär, det är inte att jag behöver fråga honom det. Det är inte som att jag inte kan fortsätta leva mitt liv utan att få svar på den här frågan. Men jag är bara väldigt nyfiken. Vad fan gjorde han liksom? Och frågan är väl, vart tog alla våra saker vägen? För att han lämnade mig och mamma utan något typ. Han tog allt som fanns i huset. Och vart tog allt vägen? Det är typ det enda jag tänker på. Så här, alla mina så här, bebiskläder, mycket bilder på mig när jag var liten, mammas grejer från när hon var liten, alltså väldigt mycket sånt. Vart tog allt det vägen? Vad fan gjorde han med allt det där? Så jävla sjukt att liksom ta andra människors privata saker och kläder och bilder och liksom mina bebissmycken liksom. Jag hade små smycken som passade mina handleder när jag var liten liksom. Vart fan tog allt det vägen? Det vet ingen. Tror jag i alla fall. Det finns ju fortfarande hans familj och hans nära lever ju fortfarande liksom. Så att någon borde väl ändå veta. Men det är ju ingenting som jag behöver alltså, jag har ju överlevt utan allt det där. Men det hade ju varit kul att liksom få se allt sånt som man hade då liksom, när man var så liten. Så att ja, det är nog det alltså. Sen så varför han gjorde allt det där, det är allt annat och var helt knäppt, det är väl självklart liksom. Det är ju toxic masculinity eller vad man ska säga, och alkoholproblem och
allt sånt där gott. Allt smått och gott. Tack. Så att det är ju liksom, det behöver jag inte ha något svar på. Det vet jag ju redan. Det behöver inte ens förklaras. Det är liksom bara helt oacceptabelt och det är bara så här. Jag bryr mig inte om det. Men just det där andra, det är så här, vad fan. Kunde du inte bara lämna mina grejer liksom? Men ja, jag vet inte. Det är inget jag tänker på. Ja, vi kan kämpa, din mamma varit i alla fall. Ja, verkligen. Hon ska ju verkligen ha cred. Mm. Som fan. Nu är du 23, eller hur? Snart. Snart 23. Snart. Jag har läst att du snart 23. Några månader kvar. Några månader kvar. Yippie. men så att det är kanske lite tidigt. För att jag hade, när jag var 23, då tänkte jag inte jag riktigt på det här. Men skulle du vilja bli förälder själv? Ja, det tror jag nog. Absolut. Jag måste bara lära mig att ta hand om mig själv först. Det är nog det som är prio 1 faktiskt. Att verkligen kunna så här, vara verkligen helt 100% självständig. Det gäller massa små grejer. Alltså ibland får jag flipp på att jag liksom inte kan sköta vissa köksgrejer till exempel. Typ mikron, sätta på mikron. Fan, gör med den här panpizzan. Är det 900 watt eller 750 watt? Verkligen. Den är alltid bränd. Nej men alltså, ja, typ. Nej, men alltså fan, handla, det är inte riktigt. Alltså jag får ihop alla ingredienser, alla grönsaker och liksom kunna veta vad man handlar och vad man ska göra med det. Fattar du vad jag menar? Jo, men jag fattar vad du menar. Jag köper ju väldigt ofta broccoli och sen ligger den i kylen, sen bara mögla. Och jag hade ju en tanke, jag skulle gjort någonting med den här jävla broccoli. 100%. Men sen så ligger den här fortfarande och sen tänker jag så nästa gång igen. Så har jag köpt så här 240 broccoli som har möglat i kylen. Och sen blir jag tvungen att slänga dem alltid. Är det den grejen? Alltså, jag tror inte du förstår, det har hänt mig jättemånga gånger. Just med broccoli också, för fan vad sjukt. Jag hinner aldrig liksom laga klart broccolin. Och jag är pappa till snart 2 barn. Så att det går uppenbarligen att vara förälder utan. Och fortfarande har det problemet. Nej, men jag förstår, det där är ju svårt alltså. Det är svårt det där. Det till exempel, ja. Om det är någon som kollar och lyssnar på det här nu som har något fantastiskt bra recept på typ broccolisoppa, så kan ni ju skicka. Jag har faktiskt ett bra recept på broccoli, men som jag inte lagat på länge. Man steker kyckling i vitlök och du vet allt det där, kryddar den. Och sen så gör man liksom en broccoligryta av det typ. Man häller i massa broccoli och sen så häller man typ i grädde eller vad fan det var. Så bara gör man en fet kyckling, broccoli såsgryta. Wow. Har du grädde i det några eller? Jag har faktiskt inte lagat den på alltså sist gången jag lagade den var faktiskt 2020 någon gång. Så jag kommer inte ihåg exakt hur det var, men det var något sånt. Det var faktiskt gott. Ja, kul. Min kompis smakade, han tyckte om det faktiskt. Har du något annat som du har en paradrätt? Om du skulle ta hem någon på någon dejt eller ta hem något väldigt viktigt, vad hade du lagat? Alltså fan, jag har ingen paradrätt. Jag lagar väldigt mycket pasta för att det är väldigt lätt tycker jag. Och det går fort, och oftast så lagar jag mat för att jag ska äta jättefort för att sen måste jag dra. Ja, man orkar inte det där. Alltså. Nej, jag orkar liksom inte laga massa grejer, så att jag lagar väldigt mycket pasta. Jag har faktiskt blivit väldigt bra på carbonara alltså. Oj. Jag vågar inte yttra mig för jag pallar inte få massa italienare efter mig, men jag har ju grädde i. Jag skojar. Kul. Nej, jag drev. Nej. Jag drev. Jag kan inte. Jag vet inte ens hur man gör carbonara. Alltså inte? Nej, men jag har faktiskt jag kör ju bara veganskt typ. Så att jag har inte blivit någon carbonara. Men det kanske finns vegetarisk. Ja, det finns ju vegetarisk bacon typ. Eller man ska inte ha bacon. Men det, ja. Pancetta, inte pancetta, det var något annat. Någonting. Okej. Ja. Nej, men det är nog bra på liksom. Kul, jag får gratulera. Ja, tack. Men till din uppväxt, hur var skoltiden? Ja, skoltiden, det var en resa alltså. Du kom hit till Sverige 6 år gammal, skulle precis börja i typ 1:an. Och du kan inte ett ord svenska. Då bodde jag i Göteborg med mina föräldrar. Och jag började i en skola där det var typ väldigt mycket utländska barn. Jag vet inte vad man liksom... Ja, det var i alla fall väldigt mycket utländska kids och lärare som gick på den skolan.
Och där hade jag ju tur, för att det var ju jag blev ju väldigt, väldigt nära vän med 2 klasskompisar. En av dem har jag faktiskt alltså, jag tror att vi har varandras nummer, men vi pratar inte jätteofta, men vi har stött på varandra i Göteborg, typ på Trädgården så här. Och bara what the fuck, jag har inte sett det på typ 10 år alltså. Och den gången så började vi få kontakt, och så sågs vi någon gång efter det. Och det har bara varit skitkul liksom. Och vi gick i ettan tillsammans, och hon, Julieta heter hon, shoutout. Och min killkompis jag hade i ettan också, som hette Charlie, tror jag. Ja, jag tror det, Charlie. De var ju också latinos, så de hjälpte mig jättemycket. De översatte, de pratade spanska med mig och hjälpte mig. Och sen var en av lärarna också, flera stycken faktiskt, både på fritids, och en av mina lärare var också spansktalande. Så jag hade väldigt mycket tur. Och sen så hade jag en spansktalande lärare som hjälpte mig på min svenska 2. Efter skolan så gick jag upp typ svenska 2 TB och lärde mig svenska liksom. Så på den skolan hade jag ju tur, för jag hade ju många som pratade spanska. Så jag vet inte, jag kommer inte ihåg så mycket från den tiden när jag inte fattade. Men jag vet ju att jag inte fattade liksom. Jag var väldigt så här, ja, säkert att många svenska barn liksom inte kunde fatta mig, för att jag fattade inte dem obviously. Men jag lärde ju mig svenska ändå tillräckligt på typ 1 år. Men du sa att du kände det, att det var väldigt stökig tid. Att det lät som att du kände dig utanför. Ja, det var när jag blev lite äldre. När alla började bli lite mer medvetna. Då bytte jag skola, för att vi flyttade från Göteborg till Halland, Kungsbacka, utanför Göteborg. Ställe som heter Åsa. Och det är väldigt fint i Åsa, och det är inte alls lika många utländska familjer som bor i Åsa. Nu bor det faktiskt mer utländska, men när jag, mamma och Thomas flyttade till Åsa så var det typ bara jag och mamma som inte var svenskar i Åsa. Och då så finns det 2 skolor i Åsa, en gammal och en ny, och jag började den nya. Och då började jag 4:an där. Och då hade jag ju liksom hunnit lära mig svenska, men inte på den nivån som alla andra var på, obviously. Jag var ju fortfarande inte där när det kom till svenskan. Och sen så var jag den enda utlänningen, den enda mörka, den enda killen som sjöng och dansade. Och det var där liksom folk började bli medvetna, och tjejerna gick runt med dyra väskor redan från typ 5:an, 6:an, och killarna skulle vara skitcoola och balla, du fattar. Alla spelar fotboll. Väldigt en liten by liksom. Så det var ju där det började, och det var där det började liksom bli lite jobbigt för mig. För alla de här anledningarna liksom. Men jag tog ju mig igenom det. Men det var ju... Nu sa folk elaka saker till dig då, eller? Ja, väldigt grova saker också till och med. Saker jag inte ens... De sa allt du kan tänka dig. Typ n-ordet och sånt? Ja, n-ordet absolut. Och folk googlade ju upp svarta personer. Och sen så skulle de liksom bevisa för mig att jag ser ut som dem. Och det blev liksom, det var som att alla barnen verkligen gjorde det tydligt att jag var annorlunda och inte alls såg ut som dem. För de kallar mig det, även fast jag inte är det. Jag är liksom en latino. Jag är inte en svart person. Jag är inte liksom afrikan. Vad heter det? Men man kan ju tro det ibland på grund av mitt hår. För att jag är ju inte vit liksom. Men för dem så var jag ju en svart person. Men de kallade inte mig det, utan de kallade mig för n-ordet. Och det var ju, och jag vet ju inte vart barn får det ifrån. Liksom klass, alltså 5:an eller 4:an. Och det fortsatte ju till 6:an, och sen så det blev bara värre och värre på den skolan. Och den skolan och den gamla skolan var bara bajs. Inte lärarna dock, jag gillar mina lärare. Och jag hade ju vänner där också, men det var ju bara kaos alltså. Och sen, fun fact, jag träffade en av mina nära kompisar som jag gick i klass med på den skolan för några veckor sedan. Jag var ju på semester i Åsa i sommar. Och jag träffade han,
och hans flickvän. Och han skulle liksom, vi båda skulle hälsa på våra föräldrar i Åsa. Han bor inte kvar där. Så han skulle hem till sin mamma och jag skulle hem till min mamma. Och han bodde ju en station efter mig, så vi åkte ju bussen i typ 25 minuter tillsammans. Och vi pratade massor och så fick jag reda på att jag bytte ju skola från 6:an till 7:an till en ny skola, större skola i Kungsbacka, lite närmare Göteborg. Folk hade växt upp lite, nya människor, så att det var inte lika illa där. Men han gjorde inte det. Han gick klart till 9:an i den där skolan, gamla Åsagårdsskolan heter den. Och han bara alltså, efter det, när jag hade gått ut 9:an, jag bara alltså, jag är klar. Och då flyttade han inte ens till ett gymnasium i Kungsbacka, utan han började liksom ett gymnasium i Göteborg, för att han ville så här, helt bort från alla. För att folk som går i Åsa flyttade ju till Kungsbacka sen till att gå gymnasiet där, och han ville liksom inte se en enda människa från den skolan, för att han pallade inte mer typ, för att det var sån jäkla kaosskola. Och det är ju sjukt. Så att jag är väldigt glad över att jag flyttade skola alltså. Men hur mådde du där på den här tiden? Om det är så att, vi säger så här, när man är där så har man försöker hitta sig själv. Man känner ju redan, även om man är vit och man passar in i allt, så känner man sig fortfarande, alltså man har dåligt självförtroende, man har ingen aning om vem man är, man har en så här, men då att bli kallad n-ordet och vara så här väldigt utstött som du var, det måste ju tärt på dig något enormt. Ja men verkligen, 100%. Och jag var nästan inte ens medveten om hur illa det faktiskt var. Förrän i efterhand när mamma berättade att så här, du var ju jätteledsen. Så många gånger kom jag hem gråtandes. Och mamma var liksom verkligen tvungen att göra saker med sina egna händer. Alltså, vi drog ju och pratade med rektorn, mamma hjälpte ju mig. Hon var ju där och Thomas åkte hem till ett par föräldrar, för att när jag gick i 6:an så var det en kille från 9:an, han drog mig i håret när jag satt på en buss och vi skulle på någon utflykt typ. Så drog han mig i håret skithårt bakifrån och alla hans polare skarvade liksom, och jag var liksom 3 år yngre. Jätteonice liksom, och jag vet inte vem han är idag, men det var ju bara så jävla taskigt gjort. Och sen så mina föräldrar var ju tvungna att verkligen stötta mig, och det gjorde de ju liksom. Men det här med att jag var mörkare än alla, varje gång vi var på semester eller när det var sommarlov, då sket jag ju att sola. Alltså jag satt ju alltid i skuggan, massa solskydd, ville inte bli brun, för att jag ville för att passa in, och jag ville inte vara mer brun än alla andra. Men sen när vi kom tillbaka till skolan, då hade alla vita boys blivit gyllene bruna och fina, lite solblekt hår och hade varit solkyssta, bara kolla hur brun jag är. Men mig kallar de för n-ordet när jag var brun. Eller när jag blev brun så var jag alldeles för brun. Det liksom funkade inte, jag passade ändå inte in, även fast de andra också var lite bruna. Vilket också är helt sjukt liksom. Så att det påverkade mig ganska mycket. Jag hatade mina lockar, så jag började platta mitt hår. Ville se ut som de här blonda killarna i min klass basically. Sa till mamma, och än idag känner jag, jag hade lätt velat ha blå ögon. Eller så här, gröna ögon. Men idag tänker jag för att så här, jag gillar den ögonfärgen. Men då var det ju för att jag ville se ut som dem. Jag ville ha blå ögon, rakt hår och inte så brun. Liksom. Det var ju så jag ville se ut när jag gick i den skolan. Och sen ville jag ju sluta sjunga. Och jag ville sluta dansa för att de sa massa sjuka grejer. När jag var 11 år så sjöng jag med Erik Saade på Kristallengalan. Vilket var skitkul. Alltså Erik Saade var ju min idol verkligen när jag var så 10-11 år. Och jag fick ju chansen att sjunga med honom, och det var helt sjukt. Och då gick jag ju i samma skola fortfarande. Och då sa de ju liksom massa sjuka grejer till mig om Erik, för att få mig att må skit. Alltså så här, han är ju det här och det här, och han är ju det här, hur kan du träffa honom, han är ju det här och det här. Och jag bara, alltså det var ju skitjobbigt att höra på liksom. Nu vill jag inte säga vad de sa, för att det är bara onödigt, men de sa verkligen massa bajs hela tiden. Och jag kom ju hem och sa till mamma bara, jag vill aldrig mer sjunga igen. Och grät och var liksom så här, jag vill aldrig mer göra det här, jag vill bara sluta med det liksom. Och hon verkligen stöttade mig i det liksom, och sa till mig att fortsätta om det verkligen var det jag ville göra liksom.
Så att det var ju verkligen upp och ner. En stökig tid alltså. Som fan. Och sen att det kunde också, att det kan gå så långt att det skulle kunna också förstöra hans drömmar. Att du hade kanske en dröm om att sjunga, men det skulle faktiskt kunna gjort att du bara, nej men nu struntar jag i allt det här. Ja. För att jag tycker det är för jobbigt. Ja, och jag tror att det är många människor som kanske känner så, eller barn som faktiskt bestämmer sig för att sluta med vissa grejer för att ingen annan verkar stötta dem liksom, eller tycka de är coola eller någonting. Vilket är så synd alltså. När jag gillade ju att dansa också när jag var liten. Jag gick så här på bugg och sånt, så att det inte lika coola danser som ni kört. Men då så var det vid ett läge där det var så här, typ hundratals personer i en gympasal. Då frågade de så här, men vad skulle ni vilja göra på den här skoldagen? Jag kommer inte ihåg vad det heter, men du vet när man får göra fritt val eller något sånt där. Och då räckte jag upp handen och sa så här, nej men jag tänkte fråga om man skulle kunna få dansa. Det var ju inte det man skulle fråga. Efteråt och så jävla bög, jävel. Och det var ju inte, jag var ju inte heller så att det var inte så att jag kunde dansa, men jag tänkte så här, jag gillar att bugga, så jag går på buggkurs en gång i veckan och så jag tänkte det vore jättetrevligt att på eget val kunna dansa lite. Men det mottogs ju inte svinbra. Har du fått höra mycket sånt genom att du håller på med dans? Nej, för att grejen är att jag vågade aldrig göra det på skolan. Jag pratade nästan inte om att jag gjorde det på skolan. I alla fall när jag gick i den här lilla skolan liksom. Folk visste, det började ju med att jag gick i 4:an och gjorde Talang. Och alla på skolan såg ju det. Och rektorn sa det i mikrofonen så här, på hela skolan så här, alla ikväll 8:00 så är Omar med som går i 4:an på Talang, alla måste titta typ. Så det var ju där det började, folk visste ju att jag sjöng och dansade, det var därför jag blev sån target. Men jag gjorde ju aldrig det på skolan. Det var inte som att jag vill dansa på skolavslutningen. Aldrig i mitt liv att jag skulle säga det. Aldrig. Men ändå så var det folk sjöng ju på skolavslutningen och sådär. Men jag vågade aldrig göra det för att det var inte okej när jag gjorde det, men det var okej när alla andra gjorde det liksom. Hur gick Talang då? Nej, jag gick vidare första gången jag gick ut liksom. Vad körde du för låt då? Living la vida loca, Ricky Martin. Living la vida loca. Exakt. Come on. Gud. Och i den videon du kan ju se att jag har ju jätteplatt hår och liksom absolut inte mina lockar. Och det var ju den tiden jag gick på den skolan. Jag gick i 4:an då liksom. Man kan ju verkligen se där vem jag försökte vara, men det såg verkligen inte fint ut. Ångrar det så mycket att jag plattade mitt hår, du fattar inte. Har det varit sån gullig kid med lite så här lockar. Det är jättefint ju. Ja, det har varit så fint. Men jag har inte en enda bild på mig när jag är liten och har så här lockigt hår. Det suger. Sen började nya skolan och sen så det var ju då jag fick genombrottet liksom. Foo explodera ju. Ja, alltså det där var ju helt galet. Jag minns ju bara det när man läste om det själv och det var så här. Men det var helt, man fattar inte ens att det var i Sverige. Nej. Men berätta lite grann, hur kom det in i Foo? Och vad var det som ledde till det? Ja, när jag var liten sjöng jag ju. Gjorde talangtävlingar, jag sjöng med Erik Saade på Kristallengalan, hade skittur. Och allt det här la jag ju ut på YouTube. Min mamma filmade ju mig varje gång jag sjöng och la ut det på YouTube bara, hela tiden. Omar sjunger typ. Allt det där finns kvar och det är riktigt jobbigt. Men vad fan ska man göra? I alla fall. Och det här skivbolaget då skulle ju starta ett boyband. Och då så hade de sett mig. Jag vet inte vem exakt det var som såg mig, men det var någon som såg mig på YouTube. Och då så hörde de ju av sig till min familj och sa att de har tankar kring att starta ett boyband, ett svenskt boyband. Och de var intresserade av mig. Så jag tackade ja, för jag hade inget annat att göra. Hade vunnit alla tävlingar, var 13 och var för gammal för alla de tävlingarna jag hade gjort. Jag tror att åldersgränsen var typ 13. Och jag hade redan vunnit de största, så jag var såhär, jag har inget med att göra nu. Så jag bara, okej. Så jag tackade ja, och sen så åkte vi hit jättenära där vi är just nu. Ett litet kontor precis här på Östermalmstorg. Och hade möte och sen
blev jag ju med i bandet liksom. Och sen året efter så hittade de andra killarna. Jag tror att jag var den första. För att de hittade de andra killarna genom dansskolor. Men hittade dem på YouTube. Det är typ så jag uppfattat det. Så att året efter så, eller under samma tid, så hittade de ju Felix, Oskar och Ogge. Och sen sågs vi alla 2013 typ i februari eller någonting, och kom jag till Stockholm första gången, och så sågs vi i danssalen och dansade tillsammans. Och sen 3 månader senare så sa det boom, och då var vi överallt efter 3 konserter med Bieber, och då gick jag ju 7:an på den nya skolan, och då vände ju hela mitt liv. Då blev jag ju den här coola killen istället, som alla stirrar sönder på skolan. Du kunde inte gå i korridoren ens, det var så alla vänner. Nej, men alla stirrade och alla sa hej. Och sen så kunde jag undvek alltid fotbollskorridoren, för att det var där jag hade lite enemies hela tiden. Alla fotbollskillar är liksom toxic för killar som gillar att sjunga och dansa. Kanske inte alla, men kanske inte, nej, absolut inte alla fotbollskillar. Nu ska jag inte vara så hård. Men jag var ju rädd för att gå där, för att jag kände att varje gång jag gick förbi fotbollsklasserna, då kände jag mig så jävla liksom utstirrad, och jag kände mig som ett får när jag gick in i så här korridor med massa vargar typ. Fattar du vad jag menar? Det är bara att säga till dem, det är inte jag som springer efter någon jävla dum boll. Exakt. Jag springer inte efter mina fötter efter någon jävla boll. Det är ni som är apor. Fuck you. Ja men verkligen. Nej men fan. Och då fick jag ju liksom en helt annan uppmärksamhet liksom. Men hur blev ni så stora? För att för mig var det också så här, typ över natt så bara läsa allting. Och sen blev... Hur blev ni så stora? Jag har ingen aning. Nej men alltså vad var det så här, spelade ni möttes i danssalen, 3 månader senare var ni överallt. Men vad skedde de här 3 månaderna? Började ni spela in den första låt? Vi spelade in 3 låtar, typ 4 låtar. En av de låtarna var Build a Girl, som är en av de mest så här, populära av Foo, gamla låtarna liksom. Och vi dansade skitmycket i danssalen. Vi repade dans till de här låtarna, vi spelade in de här låtarna. Och sen så slängdes vi in i Globen från ingenstans. Ja, hur kom det sig? Jag har ingen aning, det kom via liksom vårt skivbolag. Något hände där, jag har kontakter, business, jag har ingen aning. Sen på rätt vad det är så skulle ni vara förband till Justin Bieber. 3 nätter i rad, fullsatta Globen. Helt insane. Det är bra start. Det är lite grann som din Netflix nu. Aldrig skådespelat, så bara boom! Netflix. Sen bara aldrig typ, eller stått på scen hade gjort, men hade giggat med ett band, sen bara Globen, fullsatt. Världens största artist. Jag har sån jävla tur. Jag har alltid haft sån jävla tur, men det är också för att jag hela tiden fortsatt liksom. Man ska fortsätta, för man vet aldrig vad som händer. Jag är så jävla liksom lyckligt lottad, för att jag har verkligen hittat vägar liksom hela tiden. Och det är för att jag vill inget annat. Det är ju det här jag vill göra. Jag har ju inget annat val. Det var så jag tänkte med Netflix också. Jag har inget annat val. Antingen så blir jag det här, och så kommer jag liksom kunna göra någonting utav det här, eller så ska jag liksom flytta till Göteborg och plugga. Vad väljer jag? Obviously ska jag gå den unsafe vägen. Jag tar alltid den som är, jag tar ju risk hela tiden liksom. Jag har ju ingen plan B. Jag har ingenting. Jag tar bara en risk och bara springer så fort jag kan ditåt liksom. Tills jag fucking löser det på något sätt. Och det har ju gått ner och upp hela tiden. Det började med att jag var 10 talang, det gick uppåt, sen fick jag lite talangtävlingar. Sen så fick jag nästan ett kontrakt, och sen så bara nej, ingenting. Ner. Och sen så tog det ett år, och sen så bara okej, jag är med i ett band. Upp. Som fan, upp. Men där var det också berg- och dalbana känslomässigt. För att, som du vet så alla tror att utifrån så ser allt så perfekt ut, men inifrån så det finns ju mycket som händer liksom. Så det var ju väldigt upp och ner där, och sen så efter bandet sjönk det för mig, känner jag. Och nu känner jag att jag är på väg upp igen. Och det är liksom hela tiden upp, ner. På väg upp, you are fucking at the top man.
Ja, nej men så det är ju så. Ja, nej, men det är verkligen så livet där. Vi måste bara ha det. Men ni kom in på Globen, ni körde där och sen efter det, jag kommer inte ihåg. Jag vet inte vad som hände. Vad heter era fans då? Biebers? Fooers, ja. För det var också såhär, jag hörde såhär förut såhär, nej men de Believers. Heter de Believers? Believers tror jag. Believers. För att han heter Biebers, det är Believers. Och folk så skriker hela tiden och typ gråter och bara såhär, ligger och helt hysteriska. Övernattar såhär, en vecka innan han kommer. En vecka, helt säkert. Men folk gjorde det känns som att ni fick typ samma. Berätta några såna konstiga moments där vad era fans har gjort. Gått in i våra hus. Gått in i era hus? Ja, gått in i vårt. Hur menar du då? De gick in i Oscars hus en gång. 2 tjejer när han duschade, och så kom han ut och så såg han dem från övervåningen. Men när han hade handduk och var helt naken, och så såg han 2 tjejer som viskade i hallen. Va? Ja. Jesus. Och sen en annan gång såg vi hos Felix, och då var vi själva hemma, jag och Felix tror jag det var. Och mitt på natten, han bor ju liksom i Värmdö. Då bodde han och hans mamma, jag vet inte ens vart, men de flyttade efter det. Men de bodde i alla fall någonstans mitt ute i liksom skogen. Men det är buschen. Ja, det är verkligen där borta. Här, alltså jag har ingen aning vart jag var. Och där var vi liksom, och det finns typ inga människor där förutom grannarna då. Det var några hus eller sommarhus, jag vet inte ens. Och då stod det liksom 2 människor på gatan under en lyktstolpe. Jag kommer ihåg det här så tydligt. Och så stod de bara där, och så såg vi bara 2 silhuetter, 2 människor som bara står där och bara stirrar rakt in i huset så här. Vi ser inte vad det är för människor, vi ser bara att det är 2 som står där och kollar in. Vi bara japp. Men vi antog väl att det var fans liksom, för vi var ju vana vid att folk var så crazy liksom. Vad mer har hänt? Jag vet inte. Alltså, jättemycket har hänt. Alltså så jävla mycket. Och jag vet inte vad det var som väckte. Jag tror att för det första så var vi väldigt unga. Så vi fick väldigt ung målgrupp. Och jag tror att många, alltså unga personer och ung målgrupp, jag tror att det är de som är de mest galna liksom. Jo, men när man är så här 20-25 eller något sånt, då fattar man ju, då går ju inte man ut och inte skriker, då är man ett psykfall lite mer. Medan man, när man är ung, då är det mer så här, det kan ju vara hela ens liv. Ja, alltså, exakt. Man är inne i det där, man är hela ens... Man kommer väl ihåg om man hade någon idol när man var 12 liksom. Jag dog ju när jag såg Erik Saade första gången, eller när jag såg, inte vet jag råkade se Danny. Jag var på Erik Saades konsert i Liseberg och när jag var typ 10. Alltså helt sjukt vad liten jag var med min bästa kompis. Det blir ju så. Och då ser jag Danny i publiken. Alltså vi flippar. Alltså vi verkligen flippar liksom. Ja. Så här, jag verkligen fattar att så här, folk blir så när man är unga. Så man ser ju på det sättet liksom. Idag hade jag flippat om jag skulle se Rihanna bredvid mig. Då hade jag ju dött, men jag tror inte jag hade skrikit ihjäl mig och börjat gråta framför henne liksom. Nej, du hade ju inte gått in i hennes hus. Nej, jag hade inte gått in i verkligen inte gått in i hennes hus. Jag hade ju verkligen inte stalkat henne heller. Jag hade inte gjort något sånt för att, jag vet inte. Men man är ju olika. Men jag tror att det är det. Sen så, jag vet inte, vi körde Bieber. Vi fick väldigt mycket Bieber-fans där och då. Så jag tror att allt bara en och samma grej bara. Sen så exploderade vi. Jag vet inte, vi hade sån tur. Samma där. Alltså vi hade så mycket tur. Rätt tid. Fanns inget boyband. Fanns liksom, förutom One Direction då, men det var ju en helt annan grej. Fick du träffa Justin? Nej, vi fick ju inte träffa Justin. Det var ju liksom... Skitsamma. Jo, men samtidigt, fan, alltså vet du hur... Alltså vi alla, alltså vi var ju... Man ville ha foto med henne. Liksom. Men vi alla var ju typ kära i Justin. Mm. Vi var ju de största Justin-fansen, jag och grabbarna. Alltså vi dog ju för honom. Alltså Felix kunde härma honom på pricken, hur han satte på sig brillorna på scenen och sen så här, hur han gick så här, när han gick så här till all around the world, people want to. Wow. Han härmade honom exakt och vi var så här riktiga fans. Men vi träffade honom aldrig. Det sög ju. Mm. Men vi träffade One Direction året efter. Mm-hmm. För vi lyckades ju vara förband till dem också. Helt insane. Jag vet, det är weird som fan, jag vet inte. Ja. Fick polisen ingripa någon gång när ni era fans och sådär? Ja, typ varje gång alltså. Särskilt när vi gjorde street performances, det var så vi kallade det för. När vi, gud vad jag känner mig som typ 35 när jag pratar om det här. Vi gjorde ju gig
Vi dansar liksom med en högtalare på gatan. Det var ju det som... Men jag har sett det på lite musikvideos och sånt, va? Ni har med det musikvideos? Ni Ja. hoppar på typ sugger, gör volter och... Ja, exakt. Och vi är liksom mitt på stan och så gjorde vi alltid en ring med massa fans runt oss och så dansade vi mitt i ringen liksom. Det var ju det som var vår grej typ. Och många av de gångerna var ju polisen tvungna att liksom avbryta och det blev ju kaos. En gång var vi i Göteborg, högst upp på Avenyn var vi i Göteborg och det var ju liksom typ 1000 pers där framför. Det var ju som en fucking konsert mitt på gatan. Ja, och ni ska bara gå och dansa lite. Ja, vi ska bara gå och dansa lite. Och vi hade ju satt upp så här, du vet, så här, sån här tejp runt om så att folk inte skulle gå fram liksom. Men det höll ju inte. Folk bara diva rakt in, de hoppade på oss, de kramade oss och vi började liksom springa runt där för vi visste inte vad fan vi skulle göra och då så bara flög det med människor in. Och så kommer Aina och liksom ska gripa in och stoppa alla och det blir ju bara kaos. Och sen kommer en polisbil och så bara blir vi puttade av vårt management och våra day-to-day managers och bara springer i bilen! Och vi bara springer och mamma bara vad fan händer? Och våra föräldrar fick ju panik varje gång. Det var kaos alltså. Men det var ju det vi skapade, det var ju därför det blev en sån hysteri. För det var det enda vi skapade, vi älskade ju att skapa kaoset. Det var ju det som var meningen liksom. Det var ju så vi fick rubriker, det var så folk bara what the fuck liksom. För att det var det enda vi ville åt. Och det var så lätt också, för fansen var så alltså så in it. Och liksom verkligen var så passionerade i The Fool liksom. Så att vi kunde ju säga vi vill att ni stormar in här och ni ska skrika och alla ska höra att vi är här. Alltså då skulle de göra det liksom. Det var helt sjukt, det var ju en armé. Det är så himla häftigt. Alltså vem vill inte testa på det? Ja, det är alltså vem skulle inte vilja vara med i ett boyband och ha den typ av fans? Ja, alltså testa på det livet. Fattar du vilken makt man har egentligen? Vi hade ju kunnat starta en protestation om vi ville det. Alltså här, vi ska ses här och då och vi ska inte fan vet jag, vad som helst. Hur gamla var ni här? Jag och Felix var 14 och Oskar och Åke var 15 och var ett år äldre än oss. Och sen så höll vi på tills jag och Felix blev 18. Och var ni lika heta hela vägen eller? Nej, det tog ju lite, det kom ju mot sitt slut sista året tror jag. Och det var ju då vi hade vår sista turné, vi släppte vårt sista album. Och då hade vi också växt upp så vi gjorde ju inte samma grejer heller. Vi började ju efter 2,5 år typ av kaoset vi gjorde så började vi fokusera på vår musik istället. Så vi gick in i studion, vi gjorde inte så många street-grejer längre. För det var ju när vi var yngre liksom. Då flippade det över. Någon gång flippade ju vi alla över till att säga, men vi vill göra vår egna musik. Och vi vill ju skapa vår egna grej. Nu är vi inte 14 längre utan nu är vi liksom 17. Så nu vill vi göra liksom nice musik som tonåringar och folk i vår ålder lyssnar på. Vi vill ut i klubben. Vi växte upp liksom, så att vi ändrade lite på vad vi gjorde. Och sen det gjorde ju att alltså fansen växte ju också upp med oss liksom. Så då var inte fansen lika taggade på allt det vi redan hade gjort. Utan nu, man växte ju upp. Så att det blev ju en helt annan grej. Och det var ju därför det lite den här hysterin tog typ slut. Jag förstår. Men det finns ju alltid ett slut på något gott liksom. Det finns alltid nya kapitel som kommer också. Exakt, och det var ju då vi gick våra egna vägar. För vi ville ju göra vår egna musik. Jag har alltid velat göra spanska och jag sjöng ju spanska med bandet och liksom. Så det var ju alltid en dröm att göra våra egna grejer liksom. Och då gjorde vi det. Men du, jag vet ju också att du det var ju så här på utåt sett när man kollar på The Foe så var det ju en total succé. Mm. Men du hade lite utmaningar personligt i bandet. Mm. Ja, exakt. Det var ju, eftersom att jag redan också hade sen innan haft väldigt svårt med umgängen, kompisar, klasskamrater. Jag känner mig alltid den annorlunda personen. Hela tiden, hela min uppväxt har jag känt det. Och på grund av språk, utseende, etnicitet, vad jag gör, mina intressen, allt. Sen när jag började i ett band med 3 vita killar, svenska killar från Stockholm, som känner varandra sen innan.
dansat hela sitt liv, streetdance, och de har dansat ballett och de har gjort allt sånt här. Var det ju också svårt för mig att så här, verkligen bli en i gänget. Det har alltid varit svårt för mig. Och det berodde inte på dem, utan det berodde bara på, jag vet inte, det var bara lite svårt. Och liksom, vi hade ju många diskussioner och vi liksom pratade väldigt mycket med varandra om att så här, vi ska hålla ihop och vi måste tänka på det här. Och jag måste tänka på att våga prata, för jag var också väldigt jag var ju väldigt rädd för att prata om sånt, seriösa saker. Och liksom, om jag kände någonting, om jag blev ledsen eller sur, då var jag bara tyst och bara så här, då blev jag dryg istället liksom. Och det var ju för att vi var ju unga, vi var liksom 14, 15, 16, vi hade ju problem. Men alla trodde att vi inte hade problem, att vi var bästa bros och det var bara kaos och alla älskade The Foo. Det var bara, men det är bara tänk dig syskon, hur mycket de bråkar när de är 14, 15. Alltså, vi var inte syskon, men vi blev ju som det liksom, för att vi var ju tvungna att vara med varandra hela tiden, och till slut så blev det ju problem liksom. Så att jag kände mig väldigt utanför väldigt ofta. Och de kände att nu ska jag inte prata för grabbarna, men vad jag tror i alla fall, så kanske det är att de kände att jag kanske drog mig undan, och att de kanske försökte liksom nå mig liksom. Så att jag ska inte säga att det är någons fel här, men det var bara så det blev liksom. Och privat med vänner också. Grabbarna hade också säkert jobbigt i skolan, och jag hade också jobbigt i skolan när vi var med i bandet, för att även fast vi fick mycket kärlek blev det hat. Väldigt mycket hat, och folk gick runt på skolan och liksom sjöng "Don't step on my kangaroo", och så kollade de på oss och liksom drev med oss. De gjorde ju så med mig hela tiden när jag gick i korridorerna. Så det var ju så här väldigt mycket sånt, och det var ju inte bara glamoröst liksom, så som alla kan tänka sig att det var, att alla liksom, både unga och äldre, sa men gud, de säljer ut det här och de är ju jätterika och de är ju skitkända och de måste ju ha det jättebra. Gud vad de reser och allt är perfekt. Det var ju verkligen inte så liksom. Så att det är också väldigt intressant att ja. Men är det inte så att, eller är det så här skivbolaget är de som tar den absolut största kakan? Alltså nej. Drog ni in mycket pengar? På Foo, ja, herregud. Alltså vi sålde ju, nu vet jag inte exakta summor liksom, för att jag var ju också som sagt 14, så jag hade ju typ ingen koll på någonting, utan det var ju mest våra föräldrar som liksom, de hade föräldramöten och allting, det var som en skola liksom. För att vi var ju unga, och det enda vi gjorde, det var ju bara att vi dansade och sjöng och gjorde en hype. Det var det vi gjorde liksom. För att det var ju det vi älskade. Sen så, det var ju våra föräldrar och teamet som skötte allt det andra liksom. Men 100%, alltså vi sålde ju ut biljetter, och det var merch, och det var liksom samarbeten, och det var ju liksom allt möjligt. Så att det gjorde vi nog verkligen, tror jag. Men har du kvar några fotpengar? Ja, men kanske lite. Ja. Ja. Ja, nej, men lite grann. Det tror jag. Men ja. Nej, men det tror jag. Så är det. Vi ska inte gå in och grotta i den mer. Men det gick i alla fall, ni krängde på bra i alla fall. Och ni sålde slut mycket, och ni blev ju en total succé de här åren ni höll på. Ja, verkligen. Det var ju verkligen sjukt alltså. Det känns nästan overkligt när man pratar om det. Och att det liksom typ är 8 år sedan vi startade, det är också helt sjukt. Du, jag har en annan fråga. Eller så här, jag måste bara testa den här, för att här har ju vi också en liten gemensam faktor. Att du har ju åkt till USA och testat att slå i USA. Du har åkt till USA och försökt jag tänkte på boxning när du pratade om det. Jag fattar ingenting. Men det har jag också gjort. Ja, fast du har inte försökt att lyckas med boxning. Nej, inte med boxning. Men du, jag var i USA en gång när jag var typ 22. Sånt där. Och då så hade jag ju
när jag var typ 16 så vann jag Mr Beach på ett ställe här. Mm. Och sen så var jag med i Sveriges man och lite sånt när jag var typ 19. Jäklar, Så okej. Så jag hade ju en sån hemlig dröm. Jag har haft 2 hemliga drömmar lite grann som jag ändå... Det är dels att jag skulle med i boyband, alltså när jag var yngre. Jag skulle säga just nu, nej, men jag fattar att jag är för gammal, det funkar inte. Nu, jag har släppt den. Men det är ju så här, jag hade ju Backstreet Boys på mina väggar och så här, Nick Carter. Jäklar. Jag bara, holy shit. Liksom, så här. Jag önskade att jag hade blont hår och kunna ta så här pottfrisyr som han. Och bara, wow. Jag hade pottfrisyr, men jag hade ju mörkt hår. Men det var ju så här, mega liksom, Backstreet Boys. Wow. Och sen så... var att jag ville bli modell. Alltså en Marcus Schenkenberg som han var förut i Sverige. Alltså bli så här, du vet, en sån här supermodell. Jag fattar. Så jag var ju på ett ställe i Enskede och försökte där hos någon gammal busschaufför som fotade lite på kvällarna. Han var typ pedofil, så att det var ju nu efteråt så. Nu vet jag inte ens om han skulle typ sitta inne nu, men han var typ pedofil. Hur som helst. Men jag stod och fotade där. Jag tänkte att han skulle göra mig till världsstjärna, den här killen. Liksom. Men den här gamla gubben som stod och fotade typ småbarn. Men det blev ju inte riktigt så. Men när jag åkte till USA med en polare så tänkte jag så nej, men jag tar lite foton och sen går jag runt bara till så agenturer och bara frågar så här. Jävlar. Och bara knackar dörr och går in så här. Okay. Hello, I'm Swedish. Ja, men det gick inte skitbra. Men berätta om din berätta om din grej för att slå USA. Hur det var, vad du gjorde. Jag har varit i USA för karriären, alltså verkligen jättemånga gånger. Både med bandet, vi var där typ 5 gånger kanske. Och varje gång vi var där var vi där. Det var någon gång vi var där i bara 2 veckor. Men resterande gånger var vi typ där från 1 månad till 3 månader typ. Så att jag har varit där väldigt mycket. Och det är ju jätte svårt alltså. Det är sån jävla konkurrens. Alltså, och det är så jävla stort. Och det är liksom... Man måste verkligen jobba hårt och ha väldigt mycket tur. För att verkligen ta sig fram liksom. Men jag har varit där. Och så har jag varit där också som solo 2 gånger. Tror att, en gång 2018 och en gång... 2 gånger det året tror jag det var. Jag kommer inte ihåg. Antingen 2018 och 19 någon gång då. Och körde liksom. Jag med mitt skivbolag. Och jag gick på möten med majors som Universal Latin. Vilket är helt sinnessjukt. Jag var så jävla nervös att det var ett skämt. Och sen hade jag ju sessions där man skriver musik. Både i USA och Miami. Eller USA och Miami. LA och Miami. Med massa låtskrivare. Jag var typ hemma hos... Och det var många gånger var det så här hemma hos någon. Hos en producent eller liksom... det var fan ångest alltså. Jag har varit med om så här weird människor alltså. Och då var jag ju själv också. Och det är liksom Uber hem till någon. Jag inte visste vem det var. Det var bara en producent, någon som jag skulle skriva med och liksom spela ner en dag där. Så att jag körde ju liksom. Men det gick ju inte så som jag trodde att det skulle gå. Jag trodde att det skulle gå så här: yes, nu ska jag till USA och få ett kontrakt. Jag ska bli fucking världsstjärna nu typ. Det var typ så jag tänkte. Och då var jag, nu låter jag gammal igen. Men då var jag ju typ, men vad var jag, 19? Eller något. Jag bara, nu jävlar, nu ska jag bli fucking världsstjärna. Och så bara... Du. Det bara tillbaka till Sverige typ. Gick inte alls som jag hade tänkt mig liksom. Vad gick fel då? Jag vet inte. Nej, men alltså, det är klart att det är extremt svårt att slå. Men var det någonting som är så här, du var hemma hos den där... Jag får en känsla av att de rökte massa marijuana och massa gräs, de här producenterna var hemma hos. Ja, herregud. Det är extremt vanligt. Och det var inte bara, alltså det var typ det minsta, alltså det är man ju van med. Så här i Sverige också, så här, det har blivit en sån vanlig grej liksom. Och det är inte ens
det är verkligen ingenting konstigt. Jag blir inte orolig eller någonting när jag ser det. Det är bara så här, det är bara soft. Och jag vet ju också, alltså effekten av det är ju att du blir lugn och liksom, det hade varit värre om de tog fram massa sprit och massa vodka och typ så här skulle dricka i en session. Då hade jag bara wow. Alltså vadå, är det typ fest nu? Kommer alla snea? Vad händer liksom? Men en gång så var det typ att jag var hemma hos någon, jag tror att det var typ i Miami. Jag var faktiskt med Linn, hon jobbade väldigt mycket, eller hon jobbade ju day to day med mitt band och med oss som soloartister lite efteråt förut. Hon är en väldigt nära vän och vi har känt varandra jättelänge. Och hon var där med mig den resan och vi var hemma hos den här producenten som han hade en guldig nyckel som hette typ The Miami Key eller någonting. Det betyder att de som har den här nyckeln har tillgång till så här jättemycket grejer i Miami, typ jätteoklart. Och han sa så här: jag kan komma in vart jag vill med den här nyckeln typ. Så här, jag visar bara den här nyckeln och jag kommer in vart som helst. Han var som en kung där typ. Fattade typ ingenting. Och sen sned han under liksom vår session. Han var så här jätteskum. Jag kommer inte ihåg vad han gjorde nu, men han började prata om det var någon annan som var där. Det var massa som var där också. Det var liksom inte ens bara han, jag och typ någon låtskrivare, utan det var så här massa randoms där. Jag kommer inte ihåg vad fan ens vi gjorde där. Alltså det var jätteskumt. Han började prata med någon om så här, hans lön och pengar. Och han började bli aggressiv i liksom hur han pratade. Han bara: if anybody fucks with my money, you're fucking with my daughter. Och så bara bla bla bla. Och så började han bli så här skitaggressiv och så att så här, om folk fuckar med min så här, med my work och bla bla, så jag kommer klippa dig typ. Alltså han var så här riktigt så här knas. Och han hade så här fullt tatuerad och var så här riktig gangster typ så här. Och jag bara, alltså jag ville härifrån, det var det enda jag ville. Och jag kollade på Linn hela tiden, som tur var jag inte själv, för jag hade varit så jävla rädd. Men jag bara så, sen när jag och Linn drog därifrån, vi bara så, vad fan var det här? Det var fan skit weird alltså. Det var flera sådana. Det var en annan gång jag åkte till något annat ställe, någon producent som hade jobbat med typ så här Young Thug. Alltså han hade massa så här Grammy-grejer i sitt hem, bilder på typ massa rappare, och jag bara, vad är det här för snubbe typ? Och sen så var jag själv i den där studion. Han gick inte ens in i studion. Han satt typ i sitt kök och typ pratade med sin assistent som var typ en tjej med jättekorta shorts och bh. Och hon bara, your flight's leaving in like 5 hours, bla bla. Så började de typ prata om hans resa han skulle göra den dagen. Och jag bara, jag åkte typ 45 minuter hem till dig, ska vi börja liksom? Han bara, jag kommer, du kan sätta dig där och börja. Och jag bara, vadå börja? Jag kan inte prodda. Han trodde att liksom jag skulle sätta mig i hans studio själv och göra en egen låt själv i hans studio utan att någon är där. Det var på så här jätteskumt. Jäklar. Sen så ljög jag med att jag mådde dåligt och typ hade att jag typ mådde illa för att ta mig därifrån. Ja, det var knas, det var skitjobbigt. Och jag är så här, jag tycker det är jobbigt med nya människor. Och när sånt händer, det ger mig så jävla mycket ångest. Jag vill bara fucking försvinna alltså. Jag förstår det. Men gud vad mycket du har varit med om alltså, i ditt liv. Ja, jättemycket konstiga grejer och sjuka grejer och bara jätteweird shit. Som tur är har jag också varit minderårig de flesta gånger jag har varit i USA. Jag har ju varit där från 14 till 18 mest. Sen var jag där efter att jag var 18, men då kunde jag ändå inte, då var jag fortfarande minderårig, för där är 21 liksom. Men tänk om man är där mycket efter 21, vad man hittar för människor, vart man blir bjuden på saker, vad man kan vara med om liksom. Det kan vara så här, säkert jättesjuka grejer alltså. Ja. Men ja, men samtidigt gick det ju jättebra. Jag skrev ju en av mina singlar La Mesa i Miami, som jag sen släppte när jag kom tillbaka typ ett år senare. Så det var ju nice. Och hade jävligt kul också liksom. Särskilt när jag åkte dit som solo, för då var jag 18 och då kom jag in på en klubb i LA som har 18-årsgräns. Så det var kul. Ja. Vi gör så här, vi hoppar in på lite snabbfrågor. Har du något tips hur du har ryckt upp dig från att vara nere i skiten mentalt? Shit alltså.
Jag tror att för det första ska man väl bara fatta att det är okej att snea lite och vara lite down och få ut alla känslor och liksom må skit. Det är nog det första tipset. Må skit, stanna hemma och verkligen bara få ut allting. Och bara känn det, för att det är också så här, det är en del av det. Alltså mår du inte skit kommer du inte uppskatta när du mår som bäst liksom. Så jag tror bara att man ska bara hålla i och inse att det blir bättre typ. Men sen också sa mamma till mig en gång när jag verkligen totalt föll. Jag var verkligen full och det var så här en av mina deppigaste perioder i Stockholm. Det var i början på 2020. Och mamma bara, nu vill jag att du går in. Jag vill att du tar en dusch. Du fixar dig, gör dig i ordning, gör dig skitsnygg. Sätt på dig den fetaste outfiten du har och dra till stan. Och bara visa ditt face för liksom universum. Visa att du så här. Jag är nedbruten, men kolla på mig. Alltså, kolla hur fucking snygg jag är. Kolla, så jag är redo för vad som helst nu. Det sa mamma till mig och exakt det gjorde jag. Och jag mådde verkligen bättre. Alltså, jag gjorde mig skitsnygg. Sen började jag feel myself och bara fuck vad nice. Sen träffade jag polare på stan och liksom bara tog sig ut där liksom. Jag tror att det är ganska viktigt också. Alltså, efter att du har mått lite skit, gör dig, alltså ta fram ditt alter ego och bara gör dig så snygg du kan och bara ät det du vill äta och så här, gör bara exakt allt du tycker om att göra typ. Jag tror att det hjälper ganska mycket. Verkligen. Mm. Jättebra. Har du någon person som du imponeras väldigt mycket av förutom din mamma? Shit, alltså jag imponeras av många tror jag. Jag tror att jag ser upp till väldigt många människor. Men jag ser både upp till vänner men också jag har idoler som jag ser upp till. Vilka då? Jag tycker ju Rihanna är sjuk alltså. Jag har dött för henne sedan jag var typ 15-14. Och än idag gör jag det. Jag är lika såld på henne. Alltså hon är så jävla grym och jag vill liksom bara Krama henne. Ja, jag vill bara krama henne. Alltså, hon är så jävla bra. Och hon är så jävla rik och hon har blivit rik för att hon är så jävla smart. Och hon är liksom billionaire och hon har sitt liv och alltså nej, och hon är så snygg med A$AP Rocky, alltså det går inte. Wow. Jag vill bara krama henne. Ja. Du kanske får träffa henne då. Jag Tänk hoppas om hon det. har kollat på Young Royals. Nej, då dör jag. Då Tänk om dör hon gjort jag. det. Hon har legat hemma och bara så här. Med A$AP Rocky, så här, en myskväll. Ja. Så har de kollat på Young Royals. Wow. Nej. Hon bara, who's that guy? Omar. Oh my god, tänk om hon har gått in i smyg på min Instagram och kollat in mig. Hon bara, ska jag like? Hon bara, no. No, jag skiter i det. like. Ja, fy fan alltså. Nej, hon är störd alltså. Wow. Ja, det är sjukt. Nej, hon är bra. Det är en bra bruttare där alltså. Ja, det är verkligen. Hon kanske kommer till Sverige. A$AP Rocky verkar ju gilla Sverige. Så. Det kanske kan vara sommarställe här. Ja, det där suger, ja. Man har ju ganska mycket, man har ju mycket tankar varje dag. Man brukar ju säga att man har 95% samma tankar som man hade under gårdagen. Man tror att man gör allting nytt, men hur man 95%? hur man väljer sina, Uh-huh. det är kanske 90-95, jag vet inte. Men det är i alla fall väldigt, väldigt mycket. Alltså rutiner är samma sak. Man torkar sig på samma sätt. Man vrider på duschen på samma sätt. Man tänker inte på hur man gör det, men man gör allt typ likadant, konstant hela tiden. Man går ofta samma väg till buss eller till jobbet. Eller man tänker, alltså så här, väldigt mycket samma så här. Nästan inte déjà vu. Vad är det för tankar som du återupprepar varje dag? Typ vad ska jag göra nu? Typ. Kanske. För att jag klarar inte av, jag har insett det lite, jag klarar inte av att inte göra någonting typ. Alltså jag klarar inte av att vara rastlös. Rastlöshet och ensamhet tillsammans, det går inte. Så varje dag planerar jag typ så här: okej, vem ska jag träffa? Vad ska jag göra? Vart ska jag vara? För jag kan inte vara hemma. Alltså så här, jag tror typ det. Ja, det är väl typ det. Jag vet inte. Vad tänker du på varje dag? Nej, men det är nog alltså
Ja, bra fråga. Ja, du. Nu är det jag som ställer frågorna. Inte du. Nej, Ja, men den var ju lite svår. Nej, men den är lite knepig faktiskt. Skiter i den. Vi hoppar in på de 3 sista frågorna istället. Har du någon bok eller dokumentär du rekommenderar? Någon serie eller någonting? Young Royals. Ja. Förutom den. Man längtar ju efter säsong 2, men vill ha säsong 2. Ja, det är den alltså. Du har inte spelat in och vet inte om du ska göra än, kom igen. Nej, jag vet, jag ser till så fort. Lös, nu. Ja, jag ser till så fort jag vet. Gör fler längre, det var bara få avsnitt. Var det bara 7 avsnitt, 8 eller? 6 avsnitt till och med. 6 var det bara till och med. Jag till och med kryddade upp det, jag tänkte säga 6, men det var så här, det kan inte bara 6. Det måste varit fler. Jag hoppas Netflix hör det här. För lite. Vad skulle jag säga? Vad var frågan? Just det. Har du någon bok, serie, dokumentär rekommenderar? Dokumentär. Serie då? La Casa de Papel. La Casa de Papel. Säsong 5 släpps snart. Holy shit. Gillar du den? Älskar den. Ja, men alltså, jag dör. Jag Wow. dör. Shit, Det släpps vad bra. 3 september. Volume 1 av säsong 5. 3 september. Alltså den är så bra, La Casa de Papel. Nej, den är sinnessjuk. Wow. Ja, jag rekommenderar den. Nej, men den är så här, har du sett Locked Up? Locked Up. Det är samma skådisar i La Casa. Ja, nej, vänta, inte det. Fängelseserie. Med fängelse. Jaha, nej. What the fuck? Det är så här ett kvinnofängelse det handlar om. Jaha. Måste kolla på den. Den är hur bra som helst. Alltså det är samma Är det nivå ny? som La Casa de Papel. Vilka är det som är med? Det är, Nairobi. Nairobi. Det är hon med långt hår, va? Hon som... Ja, men det var så länge, jag har sett Locked Up, men det är hon med mörkt hår, svart hår. Är det Nairobi? Ja, men säkert. Hon heter Alba. Inte Tokyo. Nej, Inte Tokyo, hon är inte med i den. tog inte med den. Nej, okej, men då måste det vara Nairobi. Då måste det vara hon. Ja, Nairobi. Får man att hon heter Alba. Men Locked Up. Locked Up, alltså den är så bra. Det är absolut samma nivå som La Casa de Papel. Seriöst? Det är spännande. Ja, absolut. Den är What? Locked Up. Här är några huvudroller. Där är Nairobi, va? Oh my god, ja, det där är fan Nairobi. Jag dör. Ja, men det Är den bra, det är flera som är med. Och också hon, fängelsechefen. Nej, vänta. Du vet Fängelse. hon som Polisen. glider runt och är gravid. Alltså hon som är så kaxig Är att det är shit. hon med? Hon är också en av huvudrollerna. Nej. Alltså hon Alltså, är så... fy fan, När hon kommer in där i första serien, när hon kommer in där gravid och är liksom the badass fucking cop. Oh my Alltså god. glider med Alltså. klackar och liksom typ Världens 9:e mage. månaden och är typ såhär fucking killer. Den är häftig. Ja, hon är men fan gud, sjuk. är en bra serie alltså. Den är riktigt, riktigt bra. Den är magisk. Nice. Då ska jag fan kolla på den. Ja, då måste du kolla på Locked Up. Du kommer jag älska den. Alltså gillar man den, då gillar man den. Ja, okej. Det är, liksom, Ja, det är ju men också nice. flera samma skådisar i, så Ja. den är skitbra. Om du skulle skriva någonting som syns på en billboard över hela världen, vad hade det varit? Oh my god. Vad hade det varit? Det hade väl varit... Fuck you. Låter den här andra svenska. Ja men fan, jag vill bara säga liksom... Kan inte alla bara sluta bråka och älska istället? Det är fint. Det är bara det jag känner liksom. Kan inte alla bara vara snälla för en gångs skull? Ja, det är bra faktiskt. Det krävs mer snällhet. Ja, kan alla bara sluta liksom? Jag vet inte, det är bara det jag känner. Okej, vad händer nu framöver för dig? Antingen så blir det spela in 2:an. Förhoppningsvis spelar in 2:an. Serie 2, och då är det fullt ös. Då Är det fullt ös. Det ska bli så roligt. Du förstår inte. Ja. Nej men det ska bli så kul. Ja, jag förstår. Och om det är så att ni behöver någon, just give me a call, man. Nu är jag lite äldre, så ni kanske behöver någon ung pappa till någon av huvudrollerna. Jävlar, då är det en Jaha. ung pappa. En ung pappa. Ung pappa. Jag fick Ja. barn. Eller jag typ kanske någon- fick någon när jag var 12 år gammal. Eller typ nya så här, idrottsläraren eller någonting. Ja, idrottslärare. Det här That's kan me. inte vara bra. That's me. Ja. That's me. Men ja, om det går den vägen, då är det fullt ös med det. Fullt ös med det i Om några det månader. inte går den vägen då?
Hur ser ut? Liksom, vad är det för saker du vill göra? Musiken är alltid i fokus. Musiken, jag kommer jobba inför typ ett album alltså. Jag kommer ha jättemycket sessions och skriva jättemycket ny musik och jag kommer släppa internationellt. För att nu så har jag jättemånga liksom, internationella fans efter serien som pratar spanska, som pratar engelska, som inte fattar svenska. Så att jag känner att jag bara kommer släppa internationell musik nu och inte svensk musik eller svensk text liksom. Och bara förhoppningsvis få gigga alltså. Jag har lite tv-gig, kör lite gig liksom. Jag hoppas att man får göra det snart. Och sen förhoppningsvis då göra andra filmprojekt. Det är så häftigt. Jag har kastat lite för lite andra grejer men som ligger på is nu tyvärr. Men jag vill ju göra spansk film. Jag vill göra engelsk film. Så att förhoppningsvis så kanske jag blir castad till någonting. Så det har ju varit skitkul. Precis som de där Casa de Papel-skådisarna. De gör liksom andra grejer också. Exakt det vill jag göra. Fast typ spanska eller engelska. Wow. Det har varit riktigt fett. Tänk om du skulle vara med i La Casa de Papel typ. Nästa serie. Ja, fattar du vad sjukt det hade varit. Spela mot dem där i. Spela mot typ, fattar du? Nej. Ja. Nej men verkligen, det ska bli superspännande att följa dig. Ja, det känns som att du har hela världen framför dig. Det är ju bara att välja och vraka i universum. Vad du vill lägga dig en tid på. Ja men verkligen. Så nu blir det ju absolut ingen tid på plugget kan jag ju säga. Nej, det får vänta några år till. Gymnasiet får vänta lite. Ja, verkligen. Man kan ju följa dig som miljontals redan gör på Instagram. Så det är svårt att hitta dit. Det är väl där man ser det, eller kör du TikTok och sånt? Ja, jag kör TikTok lite också faktiskt. Ja. Men jag är inte jättebra på det. Men jag har några bomb-TikToks faktiskt. Hur många följare har du där då? Jag tror att det ligger på 860 K nu. Jag hade typ 30K innan serien. Helt fucked up. Men nu kan du ju börja göra riktigt mycket reklamsamarbeten också. Ja, typ på TikTok. Jag har typ tänkt på det. Kan man inte göra reklamgrejer på TikTok? Jo, absolut. Eller överallt också för den delen. Men det måste ju finnas hur mycket som helst. För att du har en så jävla reach på grejer. Så måste det ju finnas liksom mycket många hungriga. Dinero plata. Ja. Men du, svinkul att ha dig här. Tack verkligen. Så jättemycket. Det ska bli jag och Ida och Elvis och vår kommande dotter. Vi kommer sitta bänkare på allt du gör. Fan vad roligt. Stort tack att du kom hit. Tack snälla. Stort tack att du kollade på den här videon och hoppas du gillade det. Du får jättegärna göra mig en tjänst och tryck tumme upp om du gillar det och även subscriba på kanalen så kommer du få massor av härliga grymma grejer. Tack för att du kollade.